IQoro så tränar du med assistans. Träningen går ut på att du placerar IQoro innanför läpparna, framför tänderna och pressar ihop läpparna samtidigt som du töjer rakt ut och håller statiskt under 5-10 sekunder. Upprepa sedan totalt tre gånger per träningspass med 3 sekunders vila mellan varje töjning. Träningen utförs 3 gånger per dag med minst två timmar mellan varje pass. Gärna strax före måltid. Totalt en och en halv minut effektiv träning per dag. Kan du inte använda dina armar på grund av till exempel en förlamning, skada eller funktionshinder? Här visar vi hur du tränar med assistans. Träningen utförs sittandes på stol eller i sängen. Vid träning sittandes, håll huvudet rakt med 90 grader mellan haka och hals. Vid ostadig nacke eller huvudkontroll, använd ett stöd bakom huvudet, till exempel en kudde. Placera båda fötterna på golvet. Vid träning liggandes i säng, håll huvudet lätt nedbockat och ryggen med stöd i 80-30 graders lutning bakåt. Lägg gärna en kudde bakom huvudet som stöd. Det är viktigt att den som assisterar har rätt grepp om IQoro för att du ska få en bekväm och effektiv träning. IQoro kan användas med handtaget riktat nedåt eller uppåt. Prova vad som känns bäst för dig. När handtaget pekar nedåt, placera handtaget mellan pek och långfinger och gripptag. När handtaget pekar uppåt, vänd även på greppet så att handflatan pekar uppåt istället. Så här assisterar du när träningen utförs sittandes. För att lättare placera in IQoro i munnen vid behov, börja med att skölja den i vatten och fukta läpparna med vatten eller smörja in dem med vaselin. Om du är högerhänt, ställ dig tätt in till högra axeln eller på motsvarande sätt om du är vänsterhänt. Håll vänster arm om den du hjälper så att huvudet vilar mot din överarm. Placera vänster hands ring och lillfinger under hakan som stöd medan tummen vilar mot kinden. Be personen, om möjligt, att öppna munnen lite och placera in Oro innanför läpparna framför tänderna. Genom att kila in ena sidan åt gången i respektive mungipa behöver personen inte gapa upp. Be personen att pressa ihop läpparna hårt mot skaftet utan att bita ihop. Töj därefter rakt ut och håll draget statiskt under 5-10 sekunder medan personen håller emot med läpparna mot skaftet. Be gärna om ett tecken om du kan ta i mer. Överlag tenderar den som assisterar att dra för svagt. Räkna sekunderna högt, 1, 2, 3, 4, och 5 och, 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 och så vidare. Är personen svag eller otränad, börja med någon sekund för att därefter öka på till max 10 sekunder per töjning. Upprepa sedan totalt tre gånger per träningspass med tre sekunders vila mellan varje töjning. Var det svårt att pressa ihop läpparna mot skaftet eller gled läpparna isär? Då bör assistansen hjälpa dig att pressa ihop läpparna med ett käkgrepp tills du blivit starkare i läppmuskulaturen. Käkgreppet används tills du klarar av att hålla emot med läpparna mot skaftet under fem sekunder utan hjälp. Så här hjälper du till med käkgreppet. Utgå från föregående position där vänster hands ring och lillfinger placerats under haka som stöd medan tummen vilar mot kinden. Placera nu vänster hands pek och långfinger på över respektive underläppen och hjälp till att pressa ihop läpparna. Se till att du får med hela läpparna i greppet. Om möjligt, be personen att samtidigt pressa ihop läpparna mot skaftet så gott det går, utan att bita ihop. Töj först lätt rakt ut, bara så att IQoro släpper kontakten med tandköttet. Töj därefter rakt ut och håll draget statiskt under 5-10 sekunder. Om möjligt, be gärna om ett tecken om du kan ta i mer. Överlag tenderar den som assisterar att dra för svagt. Räkna sekunderna högt, 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Är personen svag eller otränad, börja med någon sekund för att därefter öka på till max 10 sekunder per töjning. Upprepa sedan totalt tre gånger per träningspass med tre sekunders vila mellan varje töjning. Lycka till med din träning!